Hallå och välkommen tillbaka till kanalen. Gud, vad säger man, Andreas? Vi har häcken fulla, så kan man säga. Ja. Får man säga så? Vi har gemensam häck, låter det som. Mm. Det har vi ju. Tvillinghäcken. Tvillingstjärtar. Nej. Nej, så kan man inte säga. Nej, bryt. Skit i det, bryt. Vi är lite... Alltså vi har varit på gården på dagar nu. Vi hade tänkt att ni skulle få hänga med liksom dag för dag. Men vi har haft så himla mycket att göra. Vi har haft hantverkare här. Vi har haft målare här. Vi har haft... Alltså det är upp med duschväggar, det har målats. Vi har haft min pappa här. Och min Bernt. Mamma med gubbe, Bernt. Mm. Vi har... Alltså det har varit folk här hela tiden. Som har kommit och gått. Ifrån typ 7 på morgonen till... Ja, men sent på kvällen. Och för oss, vi har ju kört på liksom hela tiden. Så att, alltså jag känner mig ganska sliten just nu, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror att du också gör det. Ja, men det är ju också, vi har ju kommit otroligt långt. Jag minns inte ens längre hur många dagar vi har varit här. Vi har typ varit här någon vecka eller någonting. Men vi har verkligen fått jättemycket gjort. Det är så mycket grejer som faller på plats. Och det är så mycket saker som man tänker inte ska ta så himla lång tid, men som gör det. En sån sak är ju att skicka in, i och med att vi kommer servera mat och man ska kunna dricka vatten och sånt där. Sverige älskar ju regler. Eller älskar. Sverige har de mest regler i världen. Skulle det bli ett mästerskap där olika länder tävlar, vem har mest regler? Då skulle Sverige bara, vi behöver inte ens komma dit, ni kan skicka pokalen. Nej, men och sen är det lite så här också, Sverige gör det väldigt krångligt för företagare. Så att det är så här, det är inte meningen att man ska hålla på med sånt här. Typ den känslan är det. Men nu har du lyckats skicka in det här och det har blivit godkänt. Vad roligt att du är här, John. Ja, och men hjälper oss. Det är kul att vara här och se hur det ser ut där på slätta. Ja, du gick ju i pension nyligen också. Det hade du inte mycket för. Nej. Du hade det lugnt när du fick jobba. Ja. Men helt okej. Ja. En hel drös med barnbarn och sen en dotter som säger att pappa, nu har vi köpt kursgård. Nu bara komma hit och hjälpa till. Okej. Okay. Mm. Det är guldvärt att du är här. Ja, nu väntar vi på att det ska komma en lastbil här med, jag tror att det är 24 sängar. Så att, har vi att bära. Ja, då får man ta i igen då. Ja. Nu kanske ni hör att det hamras och spikas här inne, och det stämmer. Det är sängar som sätts ihop. Och alltså, jag vet inte hur mycket man kan skruva under några dagar. Men jag tror att vi har slagit någon typ av rekord. Det har också varit en målare, så att vi har målat om i 3 utav rummen. Jättefina färger, de ska ni få se. Vi har haft alla möbler, alltså stolar, det är konferensbord. Alltså det är hur mycket som helst. För övrigt väldigt sköna stolar. Alltså tänker alla tallrikar. Det sitter en klisterlapp på alla tallrikar. Och ibland sitter det också 2. En på baksidan och en på framsidan. Det tänker man inte på om man bara köper kanske 20 stycken. Men om man köper 75 av en sort. Och 75 av en annan. Alltså att, ja, men ni fattar hur många tallrikar. Och sitta och dra loss de här. Det är ett evighetsgöra. Och det tar så lång tid. Så jag är så tacksam för min mamma, min pappa och mammas gubbe Bernt. Som har hjälpt oss jättemycket med allt vi har behövt hjälp med. Så tacksam. Sen har vi ju den här grillkåtan. Och den är ju på väg. Den sätts ju ihop uppe i någonstans väldigt högt uppe i Norrland. Haparanda, närmare bestämt. Och den är ju på väg ner hit. Och vi kommer ta lite hjälp av snickare för att sätta ihop den så att vi verkligen hinner till premiärkursen. Och den ska ju stå här ute. Och det kommer bli så bra när den väl är på plats. Men jag kan säga att just nu är det lite rysigt i mig. Så här, kommer vi hinna? Kommer vi få allting på plats? Har vi uppläggningsfat så det räcker? Ja, men ni vet. Det här är... Alltså, det här ska bli så kul. Men just nu så är det är så här... Oh, shit! Hur ska det här gå? Kan inte du känna så? Jo, nej, men alltså, det är mycket saker som har dykt upp som vi inte hade räknat med. Samtidigt så har vi liksom löst det med en klackspark. Det är bara en sån sak som att räkna ut så här, okej,
Vi ska fylla det här huset med grejer så att vi kan ta hand om kursgrupper. Man ska kunna äta här, man ska kunna sova här, man ska kunna sitta riktigt bra. Vi har det projektet med grillkåtan. Och sen det här också att få in med folk som snickar som ska komma hit och att det ska lira och sånt där. Där har vi haft tur. Snickarna har verkligen tagit sig tid att liksom boka in. Samma sak som ett sånt problem som att när grillkåtan kommer, den väger 4 ton. Där har faktiskt kommit få lite hjälp av de som vi köpte huset av, för han har en hjullastare och kommer lyfta av den här. Och sen ska snickarna då ta med sig allt som behöver oljas in till snickeriet, olja in det. Det kommer hit en annan grävare, gräver, så det blir verkligen som en myrstack här kan man säga, med massa folk som hjälper oss. Och allt det här kostar ju någonstans. Och det är också en sån grej som vi är extremt tacksamma över, för att vi har verkligen, antingen så är det vi som har tagit i för mycket när vi har räknat. Men vi tror att vi skulle bränna mycket, mycket mer pengar än vi har gjort. Vi har lagt ut jättemycket pengar på det här. Men å andra sidan så är det ju också, utan alla de här sakerna på plats så skulle vi inte kunna lägga grunden för det som ska bli Sveriges bästa kursgård. Hörrni, här ser jag fram emot en grej jättemycket. Så jag vill berätta för er. Mm. Här kommer vi ha som en stor lägereld i mitten. Och så kommer vi ha bänkar runt om så här. Så här kommer vi kunna sitta och beroende på vad det är för väder, kanske meditera eller man kanske skriver på en lapp allt det där som man vill ha ut ur sitt liv. Och så går vi ut och eldar upp det här och verkligen gör så här, ta fasta grejer utav det vi tänker oss att vi vill ha in mer av i vårt liv eller ha ut ur vårt liv. Jag tror att vi kommer ha jättemysigt runt den här elden. Jag ser verkligen fram emot det. En yta som jag också verkligen så kliar i mina fingrar, det är ju ladan. Där har vi valt att skjuta på det lite grann för att kärlen kommer gå i backen. Vi kommer dränera ladan, vi kommer pappa in ladan också så att man kan vara där ute året runt. Kommer lägga en bädd med singel som vi kommer köra padda på sen också. Och så har vi en lösning för uppvärmning också. Men vi kan inte göra allting på en gång, utan jag tänker att vi ska se till nu att kursgården, liksom grunden är perfekt. Mm. Och sen börjar vi utveckla kursgården därefter. Vi har ju också tänkt att bygga. Här ska det byggas. Det ska byggas. Det han gör just nu, det är alltså att han mäter ut och ska visa exakt vart vi kommer bygga den större kursbyggnaden så småningom. Här kommer den byggas. Det var närmare mellan grillkåtan och nya kurshuset 8 meter. Brandsäkerhet. Det måste vara 8 meter mellan varje byggnad. Och 4 meter till tomtgräns. Där går han. Där sprintar han. Eller något. Så här stort. Så stort säger han att det kommer bli. Jag tror att det kommer bli större. Jag tror inte vi kommer ha kvar den här dungen här sen. Ni ser att det är ett träd som har rasat där också. Så stort ska vi bygga. Just det. Jag tror större. Ännu större? Ja, det tror jag. Då blir det... Gud vad dålig kondition. Då blir det en kurssal. / café. Och det blir en himla massa gästrum. Och, på övervåningen. På övervåningen. Och dusch och toaletter. Och... Ja, men precis. Så då kommer vi ha liksom både... Ladan kommer vara ordninggjord. Man ha allt ifrån föreläsningar där inne till att vi kan ha seanser och kurser, meditationsgrupper. Ja, ni hör ju själva. Vi har ju, vi tänkte jobba ganska brett. Använda naturen här ute, laggorn och sen har vi stora planer att bygga i framtiden också. Sen är det också så här att första kursen kommer ju vara premiärkursen. Då kommer vi också köra en liten invigning. Så att ni som kommer då kommer få vara med när vi... Ja, men kör lite invigning. Det blir kanske lite bubbel, kanske lite klippa band. Man får se lite vad vi hittar på. Men det är något speciellt med första kursen. Så kan man säga. Tack för att ni har tittat här hemma.
Vi är så glada för att ni följer oss och för att ni tycker om att följa vår resa. Vi vet ju liksom aldrig heller själva vart vi hamnar någonstans. Så det är kul att ni hänger med på den helt enkelt. Gillar ni det här så tumma upp klippet och glöm inte att prenumerera på kanalen. Ha det bäst! Ha det bra! Hej då!